Monkey Media. Hello guys and welcome to a new video. If you don't understand my Swedish, you maybe put on the subtitles right away. Nej, men idag tänkte jag testa att kommentera mitt lopp, live-kommentera mitt lopp. Det är många som har efterfrågat detta. Så here we go. Tävlingen som jag kör här är Idre publiktävling för världskuppen. Och det går inledande i ett väldigt klurigt område. Så det börjar med ettan här. Hur tänkte jag? Jag var mest på kompassen här. Försökte sikta mot åsen som ni ser precis innan ringen. Här fortsätter jag egentligen bara att springa på kompass. Och nu börjar jag se den här åsen som kommer och följer den. Springer, rundar den för att sen komma in. Här, nu läser jag av den här höjden. Och lägger på kompassen och bara vet att nu ska jag upp längst upp i sänken och ta min etta. Där ser vi ettan. Stämplar och är väldigt noga här med utgångsriktningen. Tar några gångsteg här. Och väldigt noggrann med utgångsriktningen. För jag vill få en bra riktning ut på den här sträckan. Och tanken här var att försöka sikta på åsen precis under strecket och försöka glida på den. Men jag vet att jag blev lite osäker här om exakt vad jag var. Men jag fortsatte bara att springa på kompassen. Och nu fick jag syn på åsen här uppe till vänster. Och springer väl bara helt enkelt lite nedanför åsen. Försöker få tag på detaljer. Här ser jag vänster, längst till vänster i bild ser jag den stora sänkan. Får syn på den. Så jag har stenkoll på vad jag är här. Spanar bort till höger, får inte riktigt någon bra detalj, men spanar också rakt fram och får se beståndsgränsen som är väldigt tydlig. Så vet här egentligen bara att jag ska springa mot beståndsgränsen upp på högsta höjden här, så ska jag få min kontroll mellan höjderna. Där har vi tvåan. Stämplar. Återigen väldigt noggrann med utgångsriktningen. På den här sträckan har jag några väldigt tydliga hållpunkter som jag vill försöka få. Först är gulhöjden. Och sen runda mossen. Här får jag gulhöjden till vänster. Ganska tydlig. Ligger lite ovanför den. Nu vet jag bara att jag ska ner i kanten av myren. Och fortsätta hålla riktningen. Här ser jag, kolla till vänster och få tag på den där lilla gölen också. Här lägger jag på en bra kompassriktning återigen och försöker få syn på stora stenen. Kolla lite. Och ser den där till höger, längst till höger i bild.
fortsätter bara springa på kompassen här och siktar mot stora höjden innan 3D-kontrollen. Vill smårunda den och sen bara få tag i 3:an där. Över höjden här. Letar lite med blicken för att hitta kontrollen, men får den bra. Där stämplar jag 3:an och återigen i den här terrängen är det väldigt viktigt att vara noggrann med kompassriktningen. Speciellt på en sån här sträcka med lite mindre detaljer att checka av på. Planen i nuläget är framförallt att lita på kompassen och få den här höjden och åsen mitt på sträckan. Fortsätter bara springa på kompass här. Börja se lite detaljer, lite formationer i skogen och vet att jag börjar närma mig den här åsen som jag vill få tag i. Fattar inte riktigt vad jag är exakt här direkt, men så fort jag kommer upp här så får jag syn på myren och en väldigt tydlig sänka som myren ligger i. Så för mig är det bara att fortsätta springa på kompassen här. Nu börjar jag se att det börjar hända grejer i kurvorna här. Jag lyfter blicken, tycker jag ser en brant. Men är ganska säker på att det är lite för tidigt. Så jag fortsätter. Jag blir lite osäker här. Men som sagt, det är för att det ser ut som en brant här till höger. Men jag inser att det kan inte vara en brant. Jag måste fortsätta lite till för att få kontrollen. Och här får jag kontrollen. Bra. Här försöker jag komma in i orienteringen igen. Lägger på kompassen återigen. Kompassen är väldigt viktig. Svänger ner i vänster, ser att det finns ett bra stråk. Ligger bara och surfar i myren. Läser av höjden till vänster här. Och läser också av den här sänkan upp till höger. Här finns det inte så mycket att läsa på, så jag följer bara höjdkurvan i tanken här och försöker hela tiden speja till vänster. Jag börjar kolla nu redan till vänster så jag inte springer förbi stenen. Och jag springer längs med höjdkurvan och blickar neråt. Där får jag tag i stenen. Pang. Har vi en klurig sträcka. Hade inte riktigt någon 100% i plan när jag gick ut från kontrollen, men återigen kompassriktning.
Här läser jag av myren, eller jag följer myren upp här. Ni ser där att jag är väldigt noggrann med kompassen och riktningen. Och där viker jag in från myren. Har exakt koll på var jag är. Fortsätter springa på kompass här. Vet att det här kommer bli en svår kontroll. Så jag är lite defensiv i min orientering här. Men fortsätter försöka lita på kompassen. Ser en brant här. Och blir lite osäker på vilken brant det är. Eftersom det bara är en. Och jag förväntar mig 2 branter här eller flera. Men fattar ändå att jag är i rätt brantparti. Och nu när jag kommit upp ovanför branterna förstår jag att jag bara ska följa höjden till vänster efter ett tag. Och få punkthöjden 6an väldigt bra. Skivan. Återigen. Kompass är superviktigt i den här terrängen. För att inte tappa någon tid. Så jag är väldigt noggrann igen här med kompassen. Att det blir rätt riktning. Och det är väl mest kompassen som jag jobbar med här. Och siktar bara mot att pricka den gula mossen längre fram på sträckan i ringkanten. Jag tycker mig se en liten brant. Blir lite osäker på vilken brant det är. Men inser ganska snabbt att jag är till vänster om branten. Och ser nu också den gula mossen. Och härifrån blir kontrollen väldigt lätt. Bara följa mossdraget upp till kontrollen. Kontroll nummer 7. Där ser vi 7an. Och nu har vi lite längre sträcka. Lite skrå / nedför. Och fastnar direkt lite grann i lite sly. Men återigen försöker vara väldigt noggrann med kompassen. Tanken här är att försöka komma ner till någon av branterna och sen följa höjden stora delar av sträckan. Nu får jag inte gå ner mer. Jag träffar en av branterna och inser att jag är på rätt höjd. Och härifrån försöker jag bara hålla höjden. Här får jag ett väldigt bra stråk i myren.
Och inser att det är bara löpa på här ända tills myren är slut. När jag går bort från myren försöker jag vara väldigt noga här med kompassen. Som ni hör så säger jag kompass till mig själv här. Och vill verkligen inte komma snett här. Försöker sikta ner mot myren till höger om kontrollen. Och här får jag syn på myren och vet att nu är det bara att följa myren så kommer jag komma till kontrollen. Här har vi 8. Kompass. Nu hör ni att jag återigen säger kompass till mig själv här. Och det är för att jag ser den här sträckan och ser inte jättemycket konkret att läsa på som är tydligt. Och om man kommer snett här så är det svårt att läsa in sig. Så jag vill bara ligga så nära strecket som möjligt här hela vägen. Och förhoppningsvis läsa av några detaljer på vägen ner. Här ser jag sänkan till vänster. Början. Och då fattar jag ju direkt att jag är ovanför den här sänkan med myren som jag sprang förbi. Stor sänka. Ja, där har vi storsänkan. Ja, den här sänkan som jag sprang förbi upp till 4. Ja. Perfekt. Och då säger jag här att nu vet jag exakt vad jag är. Helt perfekt. Fortsätter helt enkelt bara springa på kompass här. Och checka av den väldigt ofta. Nere på plattan här. Ja, som ni hör där säger att jag är på platten. Och då menar jag det här lite flackare området. Nu blir jag faktiskt lite osäker på, jag tycker det var väldigt brant, men enligt kartan så ska det vara ganska brant eftersom det är väldigt tätt mellan kurvan här, men blir ändå lite osäker och men inser att jag måste fortsätta på kompassen för jag visste ju exakt vad jag var för inte länge sedan, så jag vet ju att jag bara kommer få tag i kontrollen om jag fortsätter kompassriktningen. Här får jag syn på den lilla höjden. Stämplar kontroll 9. Till 10 lägger jag bara på lite grov kompassriktning och springer så fort jag kan. Det är en väldigt enkel kontrollpunkt som jag kommer se på väldigt långt håll. Jag ser den gula gruppen. Så nu är det bara att springa ner i den och ta kontrollen. Tian, relativt enkel kontroll. Springer egentligen bara på kompass här, återigen. Jag känner inte att jag behöver läsa av några detaljer eftersom det är en väldigt stor
uppfångande sjö, eller göl i det här fallet, precis innan kontrollen. Svänger lite vänster här för att undvika att springa igenom hela gölen. Ganska torr göl, så förstår inte riktigt direkt kanske exakt var jag passerar, eftersom den var uttorkad. Men jag vet å andra sidan bara att jag ska på andra sidan om den här åsen och sen till höger och ta min myr eller lilla mosse här. Här är jag absolut lite slarvig med kompassen och kartan. Inser inte att det är helt självklart att springa mellan höjderna här. Ja, börjar bege mig uppåt. Men inser väl ganska snabbt att jag ska springa mellan höjderna. Det där lilla snedsteget gör mig lite nervös och ostabil. Så jag kollar inte riktigt kartan här. Och inser inte att jag ska springa lite vänster snarare än lite höger. Från den här passagen mellan höjderna. Här kollar jag kartan lite mer och inser att jag har hamnat alldeles för långt höger från strecket och försöker reparera misstaget genom att söka mig tillbaka mot strecket. Här vet jag bara att jag ska upp för höjden och så försöker jag se den här sänkan mellan de här två höjderna. Jag ser här direkt att jag bara ska rakt fram, passerar punkthöjden och ner och ta min kontroll i sänkan. Lägger på en grop, kompassriktning här och försöker trycka på och bara ner i myren. Här försöker jag hitta lite bra strå att springa i. Vet att jag bara ska upp till skogshörnet som ligger bredvid myren här framme som jag ser nu. Här siktar jag bara att springa upp mot högsta höjden och trycka hela vägen upp här. För att inte ödsla någon extra tid här. Jag förstår att jag har sänkan ner till vänster. Och att jag ska fortsätta över den här höjden och ta min kontroll 13. Där tar vi den och tar direkt en, ja, har ju redan sett den här sänkan, jättefina sänkan in mot 13 och vet att den blir perfekt väg ut till kontroll 14. Och springer över den bron som finns. Här var nog tanken att försöka gå på stigen
Men det blev inte riktigt som jag hade tänkt. Det blev en ganska rejäl backe för att ta sig upp. Till en början här, väldigt fint på marken, men väldigt snart så blev det väldigt stenigt. Och ja, svårt att ta sig fram. Med facit i hand hade jag hellre gått ner till höger i myren. Nu inser jag att det inte är så bra att springa här på kanten och söka mig sakta men säkert tillbaka ner till myren. Här försöker jag lyfta blicken för att hitta stenen. Och får den ganska tidigt. Här ser jag kontrollen. Eller kontrollpunkten i alla fall. Tar den där. Kontroll 15. Väldigt lätt första halva av sträckan. Bara att lägga på kompassen återigen. Och trycka på. Här springer jag inte så mycket på kompassen längre utan jag blickar fram mot myren och vill försöka springa upp mot kontrollen i kanten av myren. Tappar riktningen lite men inser det ganska fort. Och reparera det lite här. Och här försöker jag öppna upp eller lyfta blicken för att försöka hitta det som är mellan punkthöjden och höjden till höger. Att det är en liten svacka där. Men jag siktar ju istället mot den här lite större svackan mellan de två lite större höjderna. Tror jag ska få kontrollen här. Kartstopp. Och fattar där direkt ganska snabbt att jag läste fel. Jag får ju kontrollen ganska fint ändå. Lägger återigen på kompassen och följer myren till höger på säkert avstånd. Försöker verkligen pusha på här men väldigt svårt att göra det när det är så pass stenigt och jag är så pass trött i slutet av loppet. Ser punkthöjden och springer mot den. Oj, där ramlar jag. Bra. På kontrollen. Lägger på kompassen. Åter en gång. Har väl inte en plan riktigt över hela sträckan än så länge här, men lägger helt enkelt bara på kompassen och springer för jag vet att rakt på är bra i den här terrängen. Börjar läsa av här och ser gölen på höger sida och höjderna på vänster. Nu får jag syn på skidspåret.
Blir lite sugen att springa skidspåret runt, men bestämmer mig för att köra över höjden istället. Kommer på skidspåret igen och bestämmer mig för att ligga där ett tag och pusha fram till svängen. Jag väljer att gå av stigen och springa lite grov kompassriktning bort från skidspåret för att få min 2-stegsmosse, som bör vara väldigt lätt att se upp från toppen av höjden. Där får jag syn på någon som stämplar. Pushar bara ner, tar kontrollen. Återigen lite grov kompassriktning. Försöker sikta och läsa av den här triangeln som är stensamling. Stensamlingen här. Lite otydlig kanske, jag tycker, men vet att jag bara ska ner för den här backen, som för övrigt kändes väldigt mycket brantare ut i verkligheten. Jag vet egentligen här att jag bara ska ner i sänkan och upp på åsen efter. Gå upp på åsen och följer den ut mot punkthöjden. Där får jag kontroll 18. Jag hade redan kollat innan. Jag ska 90 grader vänster från kontrollen och ge mig rätt ut i rätt utgångsriktning. Återigen ganska simpel orientering här. Bara passera den här åsen och pusha hela vägen i gulmossen mot den nordvästra kanten. Här väljer jag att gå upp på åsen för att verkligen säkerställa att jag får en bra kontrolltagning. Kontroll 20, banans sista svåra kontroll. Jag är på kompassen och springer. Blir lite osäker här i början av sträckan hur kartan går ihop. Jag tänker mig först att jag springer ner i en grop nu och att kontroll 20 ska vara uppe på, alltså det ska springa uppåt från här och till kontroll 20, så jag blir väldigt osäker här, men inser ganska snabbt, eftersom jag sprungit förbi här förut också, att det lutar åt andra hållet helt enkelt, och att jag bara ska över skidspåret och sen ta min kontroll på höjden. Det är lite osäker här, men därför är jag syn på kontrollen och tar den där, och nu är det bara sista kontrollen. Jag ger mig ut i helt fel riktning, men inser ganska snabbt att jag gör det, så vänder upp, lägger på kompassen, springer allt vad jag kan.
där framme ser jag husen. Springer bara mot dem med tanke på att bara fortsätta förbi husen över parkeringen. Och jag tänker att jag bara ska springa rätt över parkeringen. Men jag ser att det ligger massa skrot och skit på parkeringen, så jag väljer att springa vägen runt här för att undvika allt skrot och skräp och grejer som ligger där. Här blir jag faktiskt lite osäker. Till vänster i bild så ser jag hus. Kartan ska inte vara några hus, men vet ju vad jag är. Kan orientera, så jag tar höger och ser sista kontrollen och försöker kräma ut allt jag har. Som vanligt försöker jag lägga in en rökare på spurten. Den här dagen kanske inte riktigt hade supermycket energi och fart att ge, eftersom jag var sjuk en halv vecka innan. Men väldigt bra lopp. En av mina bättre lopp i karriären, måste jag säga, rent tekniskt. Det var väldigt bra. Tack för att ni har kollat. Hoppas ni gillar det här upplägget och ja, kommentera om ni vill ha mer av det här eller om det var skitdåligt. Men jag hoppas det var bra. Och om ni gillar det jag gör lite extra, så glöm inte bort att nu kan ni bli kanalmedlemmar och få lite förmåner. Till exempel kan ni få tillgång till videorna lite innan. Och ja, det är ett sätt att stödja mig och min kanal. Men tack för att ni har kollat, och glöm inte att prenumerera och gilla alltihopa, så syns vi igen i nästa video. Tack och hej, ha det bra. Ha det gött. Hej.